Är du en av många som tänkt, vadå a-kassa? Jag är ju företagare. Faktum är att många känner inte till att det finns en a-kassa anpassad för just företagare. Men det gör det. Småa är Sveriges största a-kassa för företagare och är den enda a-kassan som specialiserar sig på företagarfrågor oavsett bransch. Småa erbjuder en tilläggsförsäkring som ersätter inkomst upp till 80 000 kronor i månaden och ger ett extra skydd om företaget skulle gå i konkurs. Besök vår hemsida idag och fyll i vårt kontaktformulär för mer information. Som medlem i Småa vågar du satsa på ditt företag.